1368 på en bondgård finns det grisar och höns. Totalt är det 70 huvuden och 194 ben. Hur många djur av varje sort finns det? Ja, om vi sätter x är grisar. Det går bra också. H och G och H. Det går bra. Y som är höns. Så har vi x plus y. De har bara varsin huvud. Varsitt huvud. Det är 70. Men vi har för grisar vi har 4 ben. För höns vi har 2. Vad heter den då? 2 ben. Totalt 194 ben. Okej, om vi kan förenkla den här så vi får dividera det med 2 allihopa så får vi 2x plus y är lika med 19 är det 9 sen 14, 97. Okej. Och då kan jag använda addition, men den här gången använder jag även subtraktion. Så har jag x plus y lika med 70. Sen har vi minus där då. Sen vi har 2x plus y lika med 97. Så om vi subtraherar istället så har vi negativ x. Och den här blir 0 när vi subtraherar. Så är vi negativ 27. 97. Ja, 27. Så har vi negativ båda. Så har vi x är lika med 27. Grisar. Så har vi grisar är 27 stycken. Då har vi, om vi döper den här 1. Och 2. Så har vi ettan där nu då. Om vi använder ettan så har vi x plus y är lika med 70. Så om det är 27 stycken grisar. Så har vi 27 plus y är lika med 70. Minus 27 där. Minus 27 där. Så y är lika med 3 och sen 5, 43. Nej, 6 minus 2 är 4, 43. Så har vi höns är 43 stycken.